typ Ivern. Ivern, du var så lack i gamet alltså. Fy fan vad han var meningslös. Jag fick väl kost, det bara haglade en bra käppjöst på mig. Fick du väl kost det? Men, ja. Två lastis för backarna på mig, en pitch. Nej, jag vill inte ha Diana istället, håll käften. The fuck? Vad hände? Dödarna eller? Haha! Jävlar vad tilt! Jesus!